Idag hälsar jag god morgon från ett grått och regnigt Sundsvall. Idag är det bra tjänst, 8.30 till 13.12. Jag ska börja åka ut till Alnön först. Jag har redan blåst igång min kära. Här står han och väntar på mig. En härlig vanlig kort hybrid, 78-76. Vi tar den och rullar ut till Alnön. Så får vi se. Kaffet är upphällt. Det är viktiga grejer. God morgon.